Dagens vlogg, det är den 27 januari, klockan är 22:30. Jag ligger här och skriver min uppsats. Lite om Spanien och hur de journalism och jämtlighet. Som jag lyssnar på någon mashup för 2017 och så här popten Fology-variant. Det är typ det jag håller på med det här i typ en timme nu. Kommer det ganska långt, det känns skönt. Det här är faktiskt en liten helgvlogg. Alla har typ börjat göra helgvloggar nu och jag har gjort helgvloggar sedan jag var typ 15. Alltså jag kan länka några helgvloggar liksom här uppe i hörnet så att ni kan se. Jag var jätteliten då. Jag är fortfarande liten men alltså jag var så mycket yngre. Och det är så stor skillnad med mig då och mig nu. Vilket bara är bra. Men i alla fall då gjorde jag helgvloggar och nu så har typ alla börjat göra det. Jag har inte gjort helgvlogg typ sedan dess för att jag lever alltid upp så mycket material. Typ igår en vanlig fredag får jag upp så här 40 minuters material och ska få det till en kvarts typ. Så jag brukar inte behöva göra helgvlogg för jag får alltid upp så mycket material i alla fall. Men nu idag, lördag och imorgon och söndag så har jag liksom inte så mycket planer. Och då vill jag testa och göra en liten helgvlogg. Men planen är lite snabbt bara är nu träna och fixa mig och plugga lite sådär. Sen ska vi kolla på handbollsmatch. Mitt handbollslag spelar SM-helgen. Jag vill dock inte spela så tackade nej. Sen ska jag hem. Beroende på om jag hinner fixa mig nu innan. Så ska jag inte sminka mig då. Men då ska jag sminka mig och så. Och så ska jag på en fest ikväll. En 18-årsfest. Så det är väl typ det. Så nu tycker jag att vi går igång och tränar lite. Halvtimme på cross-training. Jag tänkte inte jag kan köra längre för jag kommer inte hinna för att om en timme går bussen till handbollshallen där mitt lag spelar SM. Jag ska självklart kolla på den matchen eller en av matcherna. Och innan dess, alltså det är om en timme, innan dess måste jag hinna sminka mig vilket brukar ta typ en timme. Och helst filma en halv för det är två saker som det är två saker som jag helst gör med dagsljus. Fan, jag måste blanda min pureblender. Jag har en vattenflaska så jag går bara upp balkongen och häller lite vatten på den och försöker förstå den. Men anledningen till att jag kommer med systemkameran är för att jag kan lägga en sorts slutbatteri och som jag sa igår så jag vet inte, jag klippte bort det kanske. Kanske jag gjorde det. Men min kompis Maria har min andra kamera idag. Min nya svarta samt min laddare så jag har bara den gamla röda utan laddare. Och fyr kom till extra batteri så att jag är lite så här. Ja, lite svårt, men han Filip svänger förbi festen jag ska på ikväll och lämnar en batteri åt kanske hans laddare. Så det löser sig, men fram till stress måste jag vara varsam batteriet. Men jag ska bara fixa mig och så nu och förhoppningsvis spela in en hal på saker jag har fått hem senaste tiden. Det är bra att göra det med dagsljus, jag kommer inte ha så mycket dagsljus nu i veckan, eftersom jag kommer plugga mycket. Alltså det förstår passar bara bäst med att göra det nu. Men en grej jag måste bara rådfråga er om, och det här gäller då er som är äldre än mig, alltså över 18, för jag är 17, men jag fyller 18 år. Det är det här med Summerburst. Grejen att jag köpte en Summerburst-biljett den dagen som de kom ut, alltså jag ställde alarm, köpte biljett liksom direkt när de släppte så allting är fel till att sluta slut, alltså skitfort, men tydligen, det finns fortfarande biljetter kvar, och nu har det gått lång tid. Nej, men jag visste inte alls hur fort de gick åt, men jag köpte direkt. Och grejen är att Summerburst är den 15-16 juni. Och jag förlorar 22 juli. Så jag är 17 när Summerburst är och det är 18-årsgräns. Men liksom jag kommer gå med ett stort sällskap. Det är bara jag och en till tjej som är 17 och alla andra är 18. Du vet, man kommer vara sminkad. Liksom kanske lite extra glad. Och sådär. Och det, alltså hur svårt ska det vara att komma in liksom? Alltså det var så jag tänkte när jag köpte biljetten. Och nu vet jag inte hur jag ska göra en biljett, om jag kan sälja den eller om jag ska ha kvar den. Och då vill jag verkligen behöva er hjälp i det här. Så skriv alltså jättegärna i kommentaren. Jag kan säga om alternativen. Alternativ 1, det är att sälja biljetten. Dels för att då får jag tillbaka mina pengar. Jag köpte biljetten för 995 kronor. Och nu kostar de 1300. Så skulle jag sälja dem för 1 och 2, då skulle jag ändå gå plus 200 spänn. Och den som köper den då tjänar en hundring. Så jag skulle få tillbaka för pengar. Jag skulle liksom gå i vinst på det. Men också den helgen och några dagar till så är det en stor handbollscup, Eken Cup. Då hade jag kunnat jobba mer på den cupen och tjäna mer pengar. Jag får fortfarande jobba på den cupen, men jag hade kunnat ha fler matcher ifall jag inte gick på Summerburst.
Men så att då så här, hade jag behövt åka däck från, alltså, åka hem från kuppen helt så här, svettig och duscha och göra mig fin och du glitter på kinerna. Alltså, det hade varit, liksom, det hade varit en väldigt stressig helg. Det är en till liksom, nackdel med Summerburst. Att det ändå var kul, alltså värsta upplevelsen och allting. Men jag har tre alternativ och det är att ett, sälja biljetten. Två, gå i alla fall och gå med mitt lägg där det står att jag förlorar 22 juli. Och att jag faktiskt inte får komma in och bara typ chansa. Eller tre, att typ köpa ett fejklägg. Jag vet inte hur jag ska göra. Ni får faktiskt verkligen skriv. Alltså nu ber jag verkligen er om hjälp. Jag DM-ade Lena Ahlborg och frågade henne också om hon hade svar. Jag bara, hur kom ni på samma 17-åring? Alltså vill, åh. För det finns ju hur många som helst som är 17 som har kommit in. Men är det en stor risk? Alltså då har man ju verkligen så här fixat det fint och allting. Och biljetten är ju helt värdelös om man inte kommer in. Alltså förstår ni? Snälla hjälp mig i denna svåra fråga. Jag är ju väldigt kluven. Alltså ärligt, tycker inte du att tänk så här något svar utan skriv. Alltså jag behöver verkligen hjälp. Jag har frågat mina kompisar och allting och de vill ju inte heller mig lika kluna som jag. Jag har en annan kompis och hon kommer ta, alltså hennes kompis. Lägg. Åh, hjälp mig. Ja, den är filmad och nu ser det så här roligt ut. Mitt sminkbord, kul. Om 25 minuter är väl, ja exakt, 25 minuter så går bussen då mot hallen. Så att på tentistest måste jag välja byxor för att jag inte när jag filmade. Byta tröja och få dumma det här. Man ska ju komma och heja i klubbens färger, men min luktar inte ens gott. Alltså min overall stinker typ. Jag tänkte ju inte tvätta den förrän efter träning på tisdag, men nu kommer jag... Fan, det var inte så bra planerat. Ja, jag har typ spridit så mycket parfym och hoppas att det blir folk. Tänker på det. Alltså det är inte brutalt, men jag hade ju kunnat ha den nytvätt där. Ja, så långt tänkte inte jag. Men nu verkar det som att jag får ta bilen till matchen. Alltså jag var ju helt inklädd att ta en buss om 10 minuter, men min brorsa skrev att jag kunde ta bilen. Så att det här känns ju helt fantastiskt. Jag har på lite burkar och köpt en Nocco. Slut. Jag har verkligen ingen energi. Jag tappade allt det. Men jag var ju så jag stod och fotade och filmade typ hela matchen förutom typ sista 7 minuterna. Så att det var ju såhär väldigt fokuserad på det. Och bara, är det fokuserat här? Typ. Vi förlorade tyvärr med, vi förlorade med typ 32-17 eller något. Men det här var de som verkligen var bäst. Och vi spelade sjukt bra i början. Så jag hoppas verkligen att det går bättre än morgon för morgon i 2 matcher då. Gud, jag minns inte ens att jag pratade mer. Det har gått jättelång tid, typ alldeles 8. Och jag har sminkat mig lite mer. Och även lockat håret. Det blev så här. Jag älskar det. Jag tycker det är så fint. Enda problemet nu, det är min look som jag verkligen inte får till. Jag fick locka den nu hela tiden. Jag tycker det är väldigt synd om min look. För det måste jag ha fått just en massa värme. Jag verkligen inte hållit på med den liksom. Nu ska jag försöka ett sista ryck där med plattången. För jag har lockat håret. Men jag ska testa locka med plattången. Om man ska få göra plattor än bara. Alltså jag verkligen håller på det som helst. Det blir inte bra. Så det är svårt. Min syra är ute med kompisar så jag kan inte be henne hjälp mig heller. Men ja. Jag kan visa er allt för den. Det är black and white tema. Så jag är helt svart. Känns väldigt tråkigt. Jag bygger alltid en massa färg. Men jag har de här kostymbyxorna ifrån Bershka. Som jag tycker verkligen är så snygga på mig. Och så har jag en tight tröja från Gina. Som har en liten öppning här som jag också älskar. Oj. Men gud, jag har min systemkamera här och tänk, men tyvärr ligger den väl uppåt. Vilket jag blev lite stressad. Åh nej, den låg neråt. Lever du? Mina systemis.
Ja, bra. Lite rädd ett tag. Väskar med det. Nej, men först tänkte jag att min outfit skulle vara så här svartvit randig. Alltså jag hade en svart sko, en vit sko, en vit tröja, en svart tröja. Och då är det så här, då följer jag verkligen temat och har vita outfits. Men jag är inte bekväm. Och jag har haft så, alltså att jag har valt en cool outfit. Typ jag var på cowboyfest och valde jag en sån här cool outfit. Jag hade jättebyxor som jag var jättebekväm i. Och så. Och typ på en annan fest så hade jag också det. Och nu känner jag att nej, 100% bekvämlighet. Nu har jag liksom jätte, alltså jag hade kunnat sova med de här kläderna. De är jätte nice och liksom känner mig även bekväm i dem. Så det känns bra. Sen ska jag faktiskt på en till Black & White fest i februari. Då får jag alltså testa att ha lite svart och sådär. Men nu blir det så här. Så nu är det luggen som ska fixas bara. Så är det bra. Även vi ser Martin som har födelsedagsbarnet heter present. Nu är den dock inklagad, men det är en sån här shot roulette. Så det är typ en... ett spel, så det är en bräda och så är det 16 shotglas och ska man typ större dagar i. Och så har jag ett litet kort här med ett rim och allting. Okej, så här står det. Du är en sån bra vän och är värd varenda spänn. För att utgången ska bli hel ska du spela detta spel. På denna störande bricka, du ställer glas med dricka. Shotglas svarta och röda och stämningen i rummet kommer börja glada. Du är denna snurra tills ögonen börjar blurra. Stor katt i sina, du önskar Michelle. Min kambatteri har redan dött så jag får köra på mobilen. Men klockan är... min buss kom typ 10 minuter. Så att nu är snart 9. Jag ska snart möta upp Matilda, hennes kille Simon. Så ska vi gå till festen tillsammans. Och jag kommer tyvärr inte vlogga på festen. Om det händer något skitkul kommer jag filma på mobilen. Men jag kommer inte med kameran. Det är liksom visst att den är död. Men även för att det här liksom inte är... eller jag kommer inte vlogga. Behöver inte göra värsta anledningen. Men jag är sjukt taggad. Som sagt ska min bästa kompis Matilda dit. Och även massa andra kompisar och några i min klass och allting. Så kommer det bli superkul. Så jag är väldigt taggad. Men ja, vi hörs väl om några sekunder för er. Och morgon från mig. Ha en trevlig kväll! Vad händer här då? Vi hänger på, så det är inte fredag. Du hänger så där lågt. Det går att kolla. Ja, men måste liksom. Jag har alldeles mask som har tagit in, så jag måste slå bort den. Det dåliga med den här är att jag har tagit in på vissa ställen och andra ställen. Det här är helt torrt. Och här har jag bara en glutt. Det ser helt crazy ut. Jag har precis överfört klippen jag filmade igår med systemkameran. Och även klipp från handbollsmatchen på mobilen. Så jag kan upp den på vår lag Instagram och så. Och så ligger jag här och skriver lite på engelska text. Man ska typ välja ut tre teman från Hunger Games och typ skriva lite så notes och jämföra dem med en annan film och sådär. Och jag har bara skrivit ut en av dem, så jag måste bara fylla i. Det kommer alltså ta 5 minuter. Bara göra det lite snabbt. Sen ska jag även fortsätta med min lilla samma uppsats. Gud vad jag pluggar, det är bra mycket mycket jag aldrig pluggar. Med ett paraply som kaosar. Vad fan är det? Här. Och det är världens största hål i den här gitas det här. Jag är inte på ständig en dag ingenstans. Jag ska försöka fixa det med lite novallar på bussen. Det är så ofixt ansiktet. Ska jag nu åka mot mitt lags tredje och sista SM-match. De hade varit som var 9 i morse också. Men det är väldigt trött på för att gå på. Men vinner om den här matchen så går vi till steg 4. Och det är sjukt, det är skitkul. Jag vet inte om vi någonsin var steg 4. Tror du inte det? Har den här världens typ såhär våraste outfit. Jag tror att jag har KD. Byxor på weekday. De inte ska vara så här, de ska vara hela egentligen. Och ni är säkert på H&M. Nu kommer min buss bra, tror jag visste det här. Jag bara sprang allt, jag hade det på här plyt och allting. Gud, jag tycker det är så pinsamt. Åh, sånt här stort hål. Alltså efter de finns längre än byxorna. Så de bara gick sönder där, mer och mer. Och jag, alltså de här passar verkligen på min jacka. Det är därför jag har. Men jag hade enkla andra jeans först. Men fan, det här är så pinsamt. Jag är ju typ på hårt. Alltså. Sitter matchen och vi leder 21-13. Det är helt jävla... Jag går steg 4. Amanda bor bajs och så 2 timmar i natt. Bakis. Bajenkväll. Kom igen nu, Odinga. Du är också bakis. Men jag är inte bakis. Stöttande lag. Stöttande lagkamrat. Ja, fan, man ska vara glad att vi är här. Fast vi sov lite. Nu är det söndag kväll och jag har pallat på inte vloggade mer. Jag har inte vloggat sen matchen, tror jag. Jag tror det sista var när jag var på match. Så det var liksom 10 timmar sedan typ. Men jag har bara pluggat, tagit det lugnt och lite sådär. Så
Jag har inte ute och vloggat. Men jag hoppas att den blir i alla fall. Jag hoppas att den blir ganska lång i och med att jag filmade både igår och idag. Hejdå!